Makthavare har i alla tider svängt sig med svåra formuleringar för att hålla folket på plats. Men är det enda anledningen? Och vad säger de egentligen? Jag säger de att tillföra styrmedel för förnyade bekvämlighetsmål. Har du något konkret åtgärdsförslag? Jag kan erbjuda ett stimulanspaket för din kranskommun. Förutsatt att jag kan ansluta till ringleden. Och hur skulle du gå tillväga? Entreprenören kommer att genomföra mätningar av viskositet, djup och textur av södra infarten innan vi påbörjar provborrning. Det här låter spännande. Jag upplever en stadig ökning av tillväxten av den aktuella regionen. Jaha, grabbar. Så ni är ute och kör här, mitt ute i skogen. Varför gör ni det? Ja, nu ska vi väl hitta någonstans att käka, eller... Ja, det finns inget bra ställe. Nej, jag var med mitt eget. Hur som helst, schysst kärra ni har. Alufälgar och... Ja, jag vill ha den. Va? Ja, det vore ju lite tokigt om någon fick reda på ert lilla fyrverkeri borta vid Görans mack. Eller hur? Ja, ja. San Francisco är supernice i september. Våning 6. Surfa bara in på supersavertravel.se. Klicka in dina datum och tryck på boka. Superenkelt. Stötsi, fiskmåttet sitter snett igen. Sorry, jag blev lite distraherad här. Jo, vart var vi? Just det, repmål. Då har jag förresten att du kan välja mellan 300 000 hotell. Ja, visst är det. Pew, pew. Vi har ett av Sveriges största resutbud på nätet.